känner mig så jävla tjusig i överkant så jag tyckte jag måste förbättra situationen. Om hon säger, bli aldrig så oss, bli före! Är det rakt in nu? Ja, det är fint. Och vi ska göra något som vi bara gjorde förr i tiden, vilket var att man spelar melodi som man inte har spelat innan. Det känns som att nu när han har rockat sönder sina basboxar och köpt nya boxar för tusentals kronor i förmiddag. Som är slut redan. En varm applåd för Mats Hellqvist. Fan att det här de brukar gå sönder, eller hur? Jag ska spela med dig som heter Stanna klocka stanna. Fruktansvärt melodisk historia med seismologisk precision ska vi föra hjärtan och bäva. Den är fruktansvärt med. Ja, det här klarar ni ju fint själv. Vi kan aldrig bestämma oss om vi är ett popband som gör rocklåtar eller ett rockband som spelar poplåtar eller om Jonas är med i ett syntband eller om Jan är med i ett oljudsband. Vi skiter i det hela. Vi är någon form av minoritetsgrupp med blodsband på något sätt.